en kanal att härska över dem alla. En kanal har funnit dem. Och den här julen måste en kanal bling blinga dem alla. Vi har Mosen. Vi har brudarna. Kanske ger din älskare en ring i jul. Vi vet att du vill. Vilken trevlig överraskning, men håll den inte för dig själv. Sagan om de två tornen. Sagan om konungens återkomst. Curse of the Ring. Ringar i rutan, hela julhelgen med start 22 december. På sexan.